Ja, inbillade du och så här. Ja. Men det behöver man ju inte bry sig om. För det gör inte åsnorna. De går sin väg rakt fram. Och det är det vi vill ha och tro på. Och så ska vi göra. Vi ska vara envisa och bara följa det vi tror på. Och sen ska man ha långa öron och vara lyhörd som en åsna. Och sen har de en egenskap som är helt fantastisk, vet ni. Man kan aldrig få en ung åsna att gå framför en gammal när det gäller arbetet. Och tro mig, jag har tom och kört och ridit jättemånga ut i resurs nu. Och det stämmer. Man kör eller rider in en ung åsna. Då tar man bara sätter den gamla framför så går den unga ett och gör likadant som den gamla. Och det är ju jättebra att tala med konfirmand och så om hur viktigt det är att använda åsneöronen. Och ta vara på all den erfarenhet och kunskap och ja, livserfarenheten de äldre har. Tagen och inspirerad utav det här ska ni veta. Så hon ville ju bli en Franciscus. Det var hennes dröm att få bli en Franciscus. Och på sätt och vis förverklade hon ju en del av det här. Med djuren och människorna hon tog hand om. Och... Sen finns det en historia om det. Hon hade inget annat, men hon var då 5, 6, 7, 8 år mer än att hon ville bli en Franciscus. Men Franciscus var ju munk. Och då visste hon ju att en flicka kunde inte bli munk. Så när hon började skolan, på den tiden vet ni, så var ju rektorn och prästen ofta med visst då när man började och föräldrarna. Och då fick ju vår barn berätta att ja, du vill bli lokförare, sjuksyster och så här. Och så kom de då till Eva. Hon sa, jag kunde ju inte säga munk för då hade vi ju skrattat åt mig. Så hon sa ingenting. Så hon fick börja sin första skoldag i skambron för hon inte svarade. Det var dem, de var hårda på den tiden. Vet, när man är liten och ska tala om att man tycker om någon så säger man ju ofta att så här mycket älskar jag din mamma eller pappa. Och så säger ju Jesus på korset till oss, så mycket älskar jag dig. Så jag dog för din skull. Så du kan få evigt liv om du vill. Det är ju den finaste gåva vi kan få någonsin ju. Sen går man Golgata-vandringen upp här. Bara, Gud min Gud, varför har du övergivit mig? Och övergiven var han ju en kort sekund. För att vi aldrig någonsin skulle behöva bli det. Och sen går man runt stenen. Så går vi förbi förklaringsberget här vid. Ni följer med. Vi får gå ut och titta sen själva. De är inhägnade. Och det står i de gamla judiska skrifterna att de är mer än manshöjd. Var mer än manshöjd höga. Men de var inte stora i omkrets utan de nästan packade in dem. Och då gjorde heden så här på kvällen när han räknade in, för det här är en riktig kopia på en hedestav fast den skulle vara så lång, att han tog sina små får och då följer man med. Ja, det gör man. Man tog ett, varsågod. Och man tog två. Och man tog tre. Och han tog fyra. Och så brukar vi säga till barnen, med fyra får. Det är ju fem jag har. Och det här femte fåret, det är så besvärligt, ni vet ni. Det smiter morgon, middag och kväll. Och det är varje och det är tjuva. Och jag måste ut och leta efter. Och då är det ganska otäckt. Och som jag sett på många bilder. Så han tar och klickbryter av det sena framben. Vad sa du? Han bryter av ett utav dess framben. Och sen spjälar han och förbinder det. Och så bär han det på sina axlar i 3 veckor till benet är läkt. Och ni vet det här besvärliga fåret, det blir det dyrbaraste i hela jorden. För det blir ju så präglat till heden så det följer alltid hedens röst och kommer alltid när heden kallar. Och då följer de andra fåren efter så det blir ledarfåren i hela jorden. Och när man pratar om det här så kan man ju tänka att många gånger när vi upplever något svårt, det kan ju vara både det ena och andra i livet.
så bär han ju oss på sina axlar. Tänk under dagen. Och då brukar han ju säga till barnet, vi bor i ett land där det är fred, vi har mat. Vi får gå i skola, vi har kläder. Och vi har rätt att tro på vår Gud. Och så ber man ju om förlåtelse för det som blir fel under dagen. Och det är ju det svåra att göra ju. Och då kan man tänka så här att Gud, han skickar ner änglarna från himlen. Och så tar de den här lilla bönen som har blivit som ett skrynkligt paket under dagen. Och så klättrar de upp till Gud med det. Och då säger Gud att visst är du förlåten, men försök att inte göra så. Jag trodde det var bara man. Nej, alltså en del. Alla passar ju. Alla är inte ihop. Nej, för det har varit längst där. Ja visst, det gör jag med.